Tjena, jag har ju fått uppdrag att göra den här filmen som ska skickas in till Springsteen and I för att komma med i den här dokumentärfilmen om Bruce Springsteen. Man måste skicka in det innan februari slut, så Jonas och Anton börjar på att bli lite oroliga för att jag ska hinna. Men jag lovar, det är på gång. Vi kan ju kolla här. Jag har en massa fina klipp här. Till exempel klipp på det Tribute-duon som jag startade för ändamålet, Två bockarna Bruce. Ja, och sen är det en massa olika klipp här. Så det är lugnt, Jonas och Anton. Det kommer en film. Jag ska bara få lite finish på det här.